Ett flyg från Beirut har precis landat på Arlanda och Olivia står redo att möta upp passagerarna vid tullfiltret. Så den landade för 6 minuter sedan, sen ska alla gå av, gå igenom passen och sen komma hit. Jag brukar alltid dra till med alla tjuriga gubbar, så att vi får se. Det kan nog bli en sån nu också. Speciellt om man har rätt kött och grönsaker, då är det kört. Tjuriga gubbar blir som en kopp kaffe, för att man blir lite alert. Man vaknar till liv när de håller på och skriker. Planen idag är att göra en så kallad stopper. Något som innebär stora utmaningar både för tullpersonalen och för de passagerare som ankommer med planet. En stopper är att vi tar in alla från ett flyg utanför Europa. Som i det här fallet från Beirut, Libanon. Och sen så får alla väskorna kontrolleras. Vi rönskar allas bagage helt enkelt. Så att vi får se om vi hittar några tabletter eller cigaretter eller narkotika eller vad det nu kan vara för någonting. Vi får se. Vart reser du från? Beirut. Beirut, yes. Det är bara ställa Erika här. Vi ska rönska bagaget. Tackar. När vi gör en stopp så blir det lite som ett organiserat kaos. För att det blir väldigt mycket folk som ska in i tullfiltret och gå ut ganska snabbt. Det kan upplevas lite rörigt, men det är ett ganska effektivt sätt att faktiskt hitta de här större mängderna. Det är ett bra sätt för oss att jobba på. Hej, var reser ni från nu? Från Beirut. Yes, kan jag ställa kö här? Röntga bagaget. Jag hör att Adam ropar upp i radion att det är en man som får sitt bagage röntgat och att han är väldigt tjurig, han är lite på G. Adam konstaterar i röntgen att han har en massa cigaretter med sig. Och de reser ju sagt från Beirut och då är det bara 200 cigaretter som gäller. Det är han med vita, eller? Ja. Vi vill titta lite närmare i ett bagage, lite över det på den sidan, tack. Ja. Yes, då ska vi se. Det är ni två som reser tillsammans, eller? Ja, det är min mamma. Det är mamma, okej. Hur mycket cigaretter har ni? Tre tunnor. Varför inte tull att göra tidigare? Nej, jag hade inte tid med tull. Första gången jag kommer hit. Jag dricker allt. Ja, det kommer jag göra. Det är som jag säger hela tiden. Man får bli sur, man får bli missnöjd. Men när man passerar den här gränsen där det blir lite för mycket, när en person blir alldeles för aggressiv för att det ska vara okej, okay, då måste man markera att nu räcker det. Och vet du, här inne beter du dig. Här inne beter du dig. Förstår du? Ja, jag ska göra mitt jobb, men du beter dig här inne. Förstår du? Ja, måste vara respekt med dina beteende. Det är inte dina fördelar att du tjafsar, kan jag säga. Det är bara dina grejer här, eller? Ja, det är bara sant. Det är mitt familj. Ah, okej. Okay. Det är något här. Den är min. Den där två som jag såg för det. Just det. Och sen hade du två. Är det där också dina, eller? Det är min mamma sitter bredvid, jag vet, men du måste vara förstörd, du måste inte vara dumt. Det är det som gör för mig, mamma sitter bredvid mig, du frågar mig vilken fråga som du har. Ja, då vill jag att du är ärlig om jag ställer de frågorna. Den här mannen blir sur och jag ställer den här frågan, hur mycket tobak, när hans mamma är med honom. Han blir väl lite nojig. Hur mycket får man med sig, vet du det? Nej. Nej, det här är det du får med dig, en. Ser. Mm. Få några cigaretter. Den. Du har med allt det här är för mycket. Du har 1, 2, 3, 4 stycken för mycket. Så den kommer jag låta ligga där, för de har du ett. Vad kommer du göra med den? Vad kommer du göra med den? Det kommer bli böter på dem. Ja? Det kommer bli böter på dem. Här har vi mer. Du sa att du bara hade... Jag kommer röta för att jag satt och bete med den här. Ja. Du verkar gilla att inte tala sanningen. Det är allt. Det var allt. Här är ännu mer. Den här mannen beter sig jätteilla. Han blir bara mer och mer och mer arg. Och det finns liksom inget stopp hos honom. Du verkar gilla att ljuga, eller hur? Det är ju liksom mer och mer hela tiden. Jag vill se om jag hittar något mer här. Du sa att du hade vattenbytstol bak också. Men du måste respektera dem tillbaka som de har varit, okej? Du måste respektera dem som de har varit. När jag packat ur den här mannens väska så blir han ju återigen väldigt irriterad. För att han hävdar att jag ska packa ihop allting. Men vi har faktiskt en regel som säger att resenären ska packa ihop allting själv. Då kan vi göra en till grej. Då kan du läsa här igen. Då står det där.
Läs det där. Ta in det. Och så gör det som står där sen. Grejen är att reser man så måste man vara medveten om att man kan kontrolleras. Och vårt jobb är att kontrollera och inte packa ihop resenärernas väskor. Växt får du inte ha med dig. Så det här kommer förstöras. Den här får du inte ta med dig in i Sverige. I kvinnans väska så hittar jag vad som ser ut som något halvt träd. Vilket man inte får ha med sig. Det här kommer du bli av med. Då behöver jag ett pass. Ditt pass. Ja, det är mamma förstår. Hur man får säga. Växterna kommer hon inte bli av med. Det är ingen böter på det, men hon blir av med det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Då har vi 2080 cigaretter. Det blir ganska saftig böter på den. Och så har vi vattenpipstobak, 1 kilo, som man också blir av med. Så det där blir så. Nu ska vi se vad böterna blir på det här. Du kommer få böter på det här. Du har 2080 cigaretter för mycket idag. Det kommer bli en böter på 2000 kronor. Jag förklarar för dig. Nu börjar jag tappa tålamodet här, förstår du det? Ja. Som jag förbereder jag den här boten, kommer du skriva under den då? Ja eller nej? Du kommer inte skriva under, då får du vara kvar här så håller vi förhör och så blir en brottsutredning. Ja, då blir en brottsutredning istället. Det blir inte till din fördel. Den här mannen har begått ett tullbrott och han kommer att få böter. Det kan han liksom inte undangå. Jag kan prata med dig. Jag pratar med din man, annan kollega. Du kan vara tyst nu. Det räcker. Jag får vara tyst. Alla har ju rätt att neka en obot, men tidsmässigt och pengarmässigt så är det väldigt onödigt. För neka en obot så kommer det behöva gå vidare till en tingsrätt och det blir en förhandling. Och att det ska bli en sån stor grej för 2000 cigaretter är ganska onödigt. För hans del och för vår del och för rättssystemets del. Ja, du har två val. Antingen så skriver du på den här oboten, onyxboten. Ja, då får du gå härifrån om 10 minuter. Ja, men ni vill inte prata med henne. Du kan prata med henne. Jag kan ta över i så fall. Alternativet om du inte vill skriva på, då kommer vi ha ett förhör. Det går bra om jag gör den. Ja, men då byter vi. Vill du göra, blir det en obot eller? Nu gör vi obot. Ja. Tänker vi, ingen prestige, vi byter bara. Ja. Mimmi gör det jättebra. Hon är lugn och sansad. Hon har ju hört allting, så hon är minst lika irriterad på honom. Men hon förstår ju att hon måste gå in med silkesvantarna på i den här situationen. Just för att han bara liksom ska hålla sig lugn och att han faktiskt ska skriva under den här oboten. Den boten kommer att ställa på mitt namn, eller? Ja. Hur lång tid finns det? Vad brukar det vara? 3 år, 5 år? Det här kommer heta, det kommer heta tullbrott. På något sätt så blev det här lite good cup, bad cup. Det var väl inte tanken från början, men bara det funkar. Så är det sak samma hur det går till, bara vi når samma resultat. Vad kommer ni göra med sin direkt? De kommer förstöras. Ja, eldas upp det. Är det personal råkar? Nej, vi tar det inte. Så då, min vän, är vi klara med den här? Min kollega gör ju den här lappen som din mamma skrev på med växten. Vad sa du? Nej, det får man ingenting på. Tack så mycket. Ja, perfekt. Ja, men vad bra. Jag brukar säga att tjuriga personer är som en kopp kaffe, men det här var som 10 espresso. Det är bra fynd. Det går fält med. Kör lite biceps curl. Till slut blir det lite lugn och ro för Olivia och Mimmi i tullfiltret så de kan hantera varorna som de tagit hand om. Vill du se fler historier för vardagens helte, så smut förbi Kanal 5 och Discovery Plus, där vi har många fler sager att vänta på dig. Och husk, du kan abonnera på vår YouTube-kanal, hvis du vill se fler videor som denna.